Då ska jag förenkla det här. Det jag måste göra här är att se till att jag får ett gemensamt bråksträck här. Så jag skriver här då A minus B genom 2. Här så får jag förlänga med B. Så jag får gångra med B där och gångra med B där. Och här får jag multiplicera med A. Och då får jag B genom AB. Minus A genom AB. Och det här sätter jag på gemensamt bråksträck Så att jag får B minus A genom AB här. Och här har jag A minus B genom 2. Så jag gör jag divisionen här lika med. Och så får jag A minus B genom 2 Multiplicerat med inversen av det här. AB. Genom B minus A sådär. Lika med och nu känner vi igen det här A minus B eller B minus A. Jag bryter ut ett minustecken. Vi kan göra det här uppe. Minus då blir det B minus A här. Genom 2 Och så sen så multiplicerar vi med det här. A B. Och multiplicerar här nere B minus A så. Och nu kommer den och den att ta ut varandra. Så kvar här då så får du ett minustecken och AB delat med 2. Sådär.